Välkommen till Framtidsmagasinet. Rätt svar på förra veckans fråga var självkörande kundvagnar. Grattis Sigrid Fernholm på Svalbard som vinner Framtidsmagasinets eget badlakan. Idag gör vi en mental resa till framtiden. Vi har frågat våra tittare vad de tror vi kan vänta oss i Sverige 2022 och framåt. Det är mycket fint att gå igenom. Det kommer finnas bilar som går på elektricitet. Något energibolag från Västerbotten, kanske Skellefteå Kraft, kommer att bygga 800 laddplatser för elbilar i hela Sverige för att elektrifiera transportsektorn. Kanske i samarbete med OKQ8, för det kommer de nog heta i framtiden, alltså som namn. Jag tror att Skellefteå Kraft lanserar de första supersnabbladdarna för lastbilar och tyngre fordon. Kanske i Skelleftehamn. Sen på en massa andra ställen. Det kommer redan finnas en elresebil som är snabbare än Carl Lewis. Ja, någon har säkert redan satt igång och bygga en ännu snabbare och bättre elresebil än den första. Vem? Ja, något elbolag skulle jag tro. Typ Skellefteå Kraft. Förnybar vätgas kommer äntligen bli en grej. Något bolag, Skellefteå Kraft, säkert de, tillsammans med kanske OKQ8, bygger tankstationer för förnybar vätgas i anslutning till Europaväg 12 i Umeå och Storuman. Någonstans där. Varför, frågar jag mig? Ja, men för att bidra till omställningen av tunga vägtransporter på långa distanser såklart. Ja, det är en ljus och elektrisk framtid att se fram emot. Och de flesta tror att Skellefteå Kraft kommer att ligga bakom all den här elektrifieringen. Spännande är bara förnamnet. Men vi ses nästa vecka. Då ska vi prata om telefoner utan sladd på. Det var allt. Tack så mycket. Skellefteå Kraft. Skellefteå Kraft.